Okej. Välkomna tillbaka till Tutouchpodden. Med Musse. Och med Alex. Sen har vi med oss. Imorgon åker Alex till Mexiko tyvärr. Det är 19 juni idag tror jag. Ja. Nej, 18. Exakt. 19 åker du. Så ni kommer inte få se honom på ett tag tror jag. Om inte jag och Moddy justerar egna videos. Skit i det där. Vi är här idag för Rosa. Vill du berätta lite om dig själv för de som inte vet vem du är? Okej. Jag heter Rosa Kafayi. Jag spelar AIK. Jag är en offensiv spelare. Främst ytter. 10 forward. Ja. 19 är nummer 9 i, vad heter det? AIKs damlag. Vad är styrkor? Ja, det styrkor? Främst min teknik och kanske att jag gillar att göra mål. Ja. Jag har känt henne sen jag var småbarn. Hon gillar utmaningar. Och hon har duktig teknik till skillnad från många andra. Sen hon kan spela med både vänster och höger fot. Du har det som en offensiv spelare, säkert. Ja. Tänker jag i alla fall. Men man kan alltid bli bättre, eller hur? 100%. För er som inte vet, hon är motsatsen av dryg. Hon är alltså, enligt mig, och Alex kan hålla med också. Ja. Hon är väldigt humble, hon gillar inte att prata om sig själv så mycket. Tack. Så, men vi vill inte gå in så mycket på henne idag. Alltså på hennes bakgrund. Utan vi ska göra en intervju med henne i framtiden. Den kommer komma, vi lovar. Hon kommer vara med på den också. Självklart, inte jag vill lura eller något sånt där. Så det kommer komma lite mer djupare om henne. Men idag tänker vi på det praktiska. Vi ska göra lite challenges. Det kommer vara en rolig video, en special video. Yes, det är det. Game talk. Lite game talk då. Den här videon, det kommer vara typ en challenge mellan mig och Rosa för det mesta. Kommande challenges. Men den här första, det är bara lite så här för att lätta upp stämningen. Hålla bollen i luften, den är ganska vanlig. Kallar den för luften, fast med 2-touch. Vi har 3 chanser. Och sen så går vi till nästa challenge. Är du redo? Det är väl. Okej, nu ska vi göra en sista chans. Där är tredje chansen, sista chansen. Nu kör vi. Jag har ingen målvakt, så jag fick ställa upp som målvakt. Tack till Love som inte ställde upp på den här utmaningen. Den enda målvakten vi känner. Jag ska ställa mig i mål. Kommer få se Ochoa.
Okej, första challengen mellan mig och Rosa är att Alex skjuter ut bollen till oss. Vi har två touch. Den ena touchen ska vi använda för att ta emot bollen. Och den andra touchen ska vi använda för att skjuta. Vi har tre olika vinklar där vi kommer skjuta tre olika skott. Och den sätter mest vinner challengen. Kör vi, kom igen. Oh, I like that. Det är dags för att jag ska visa henne, men jag får riktigt alltså. Höger krysset, en vänster bänk. Jag ska visa henne hur det går till, alla här. Ja! Shit, va? Clean! Clean! Här. Okej, nu ska jag visa henne tredje gången helt. På riktigt alltså. Jag är nollad alltså, på riktigt. Vi kör en utslagsrunda här då. Det blir 0-0 här då. Både jag och Rosa missar, så det är ett skott till. Ska vi ta det? Hugg huset, igen! Gud jävla mor! Vad händer? Jag ska signa mig! Det här är tredje vinkeln, den är Alves drömläge härifrån. Ni vet själva ni som kollar Barca. Vi står 1-1 nu, det blir 1-0 till mig här och 1-0 till henne där borta. Nu är det sista. Tre skotten, sen vi går till nästa challenge. Va? Vad händer? Lade, jag tar det. Nära. Ja. Kalla mig Hyngelsson. Pass på honom. Kolla den. Kolla vänsterfoten här. Skit, skit. Det finns ingen skit. Kolla på. Kolla, det blev vettigt, så jag går också och kör utslagning nu. Vi kommer skjuta här då, ni kommer se. Vi kommer köra varannan skott. Sen den som sätter det vinner. Vi kommer lite närmare, så det är enklare att göra mål. Här! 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 Nej, vi fortsätter alltså. Vi fortsätter. Nej, vi fortsätter. Den var jättesvag, men ja. Punktera. Punktera. Nej. Okej, vi kör sista nu. Om vi inte gör mål här nu, eller om det blir 1-1 ändå. 1-1 igen? Ja, vi ser bara till målet. Är vi lika bra eller? Jag tror lika bra. 1-1 igen. Ja, bra. Cheater! Okej, det är helt. 3 touch. Ja. Cheater bara.
betala den som bestämmer. Alltså nu! Ja, fint alltså. Okej, okay, Alex vinnare. Alex is the winner. Nästa challenge är the Fishback challenge. Man får bara tre chanser. Du får skjuta för tre olika vinklar, exakt likadana. Och sen den som vinner vinner liksom. Enkelt. Hur är det från då? Nu är frispark nummer två. Det är fan kul. På mitten. Åh! Shit! Mycket fint alla. Det verkar vara så dåligt det som kollar. Men egentligen är det sämre än det här alltså. Jag har bara en prata. Okej, okay. Andra challengen. Rosa is the winner. 1-0 till dig challengen. Vi sa 1-1 medan det är Alex. Alex var förra faktiskt. Tja, finns det. Sista, eller näst sista challengen. Det blir faktiskt straffar. Man får tre straffar. Man skjuter en med vänster, en med höger och sen en ska vara skill. Det kan vara båna, klack. Det är vad som helst. Så vi kör första då. Okay, första straffen, det är med höger. Kör en brun fromage. Uff, den strekar stolpen alltså. Jag tar inte straffar med vänster. Och jag missar med höger också, men... Nu är det skill. Ungefär. Ska alla beskytta det här va? Egentligen är det slut, jag har vunnit. Tja. Okej, nu har vi kört alla challenges. Det blev... Den första räknade till för mig egentligen, det fanns ingen vinnare. Men Alex vann den där vi skulle köra two-touch med skott. Rosa vann frisparkarna med mycket fin frispark. Och jag vann straffarna med tur faktiskt, om jag ska vara helt ärlig. Och nu ska vi köra utslagningschallengen. Där vi får en av vinnarna. Och det är mellan mig, Alex och Rosa. Och det är woodwork challenge. Man ska skjuta, man får tre skott på sig. Du måste träffa ribban och båda stolparna. Om du lyckas träffa alla tre, du är vinnare. Om du träffar två, någon av dem andra träffar en, du förstår du vinnare vet. Man räknar poängen bara, det är bara en poäng. Om du träffar en av ribban eller stolpen. Är det stolpe, ribba, stolpe? Exakt. Om du träffar en av vet du, stolparna, får du träffa den igen. Alltså den är ute. Händer om att träffa. Men då, det räknas inte, det är ingen poäng. Du får bara träffa den en gång. Så nu kör vi. Vad går det för? Tänka. Jag kommer gå för ribban nästa. Jag tänkte köra med resten två på ribban. Det är det säkraste. Jag tror att jag kör ribban. Först i alla fall. Jag kör ribban första. Ah! Vänster stolpe. Det var G. Den är rullad. Kameran rullar. Nej, det är mitt tur nu. Men lite ribban. Ribban, enkelt. Det var inga klippningar, mippningar. Det finns det här. Det finns bara ribba. Kolla. Kolla. Nej. Ah! Jag kollar till kameran samtidigt. Ja, det var så nära. Utanför. Ja, man, i mitt fält det krävs lite känsla i foten. Okay. Crossbar. Gattuso. Gattuso. Sista skottet. Ribban igen. Jag vill fight på igen. Jag vill gå härifrån som en winner. Mamma, vad du fight för? Flip too much. Asså. Jag tar ribban också. Nu ska vi vinna. Ah! Alla är vinnaren! Vamos! Vinnaren av dagens challenge nej, är Mr. Alex. Andra plats, jag ger den till Rosa.
Nej, vi delar för den. Nej, du får den. De var lika dåliga. Alexander Eltacho Sander. Alexander Eltacho Sander, här. Men bara för att visa att jag lallade med er. Till outro, kolla nu. Allas. Runda. Lite svårt. Lite svårt. Kolla nu, jag tar i ballen också. Tack för att ni kollade. Se nu följer oss på Instagram, hennes Insta här nere. Intervju med henne kommer i någon snar framtid. Önskar Alex en mycket trevlig resa i Mexiko. Hur länge ska du borta? Över en månad. Det blir mycket tråkigt, men vi kommer på ett vis ändå. Skype. Glöm inte. Tack så mycket för videon, Rosa. Tack själv. Tack för att du ställde upp. Tack. Vi uppskattar dig väldigt mycket. Jättekul. Och önskar dig all lycka i framtiden.